Ja, men vårt viktigaste uppdrag det är ju gränskontrollen ut mot tredje land, det vill säga länderna utanför Schengen. Allmänt så är ju en flygplats en hubb så att säga, som man vill attackera för att göra stor skada. Vad ska du se, vad ska du stanna och så vidare, och så kanske personen inte kan svara överhuvudtaget på det. Ja, de vet ingenting helt enkelt, de verkar inte ha läst på någonting, och det tycker vi då, ja, men det där behöver vi titta närmare på. Och då blir man då föremål för en fördjupad kontroll. Vi övar ju väldigt mycket inom vår förhöjda förmåga tillsammans med nationella insatsstyrkan, piketen bland annat, där vi skickar personal ofta på sådana utbildningar. Och det är ju de som kommer komma som tillskjutande enheter när det händer någonting stort där. Till vår hjälp så har vi dokumenttekniker här på Arlanda som är experter, verkligen experter på att analysera dokument. De är också jättebra på att titta på en passbild och jämföra med en verklig person. Jag hade ett ärende där förra året med tullen där vi tog ungefär cirka 30 miljoner i beslag i bara en väska. Arlanda flygplats är en stor arbetsplats med cirka 15 000 anställda. Vi har ungefär 600 företag som jobbar här. Och självklart är det så att det finns utmaningar med insider på en sån stor arbetsplats. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.